härligt, här är bra. Backyard Babies, det är bra. Det är bra, jag tycker om namnet också. Det luktar kultur, det osar kultur, hela namnet. Vad gör du nu om du vill öka intensiteten här i det när du spelar på gitarren och hela bandet här? Om du ändå känner att fingrar, trots att de böjer och bänder och det uppstår blodvite så räcker det inte mer. Vad gör du då? Ja, vet du, höjer volymen eller något. Skämtar du med mig? Du skojar med mig nu. Du förstår så här, även med förstärkare och högtalare, när det inte räcker. Då du måste använda kroppen, förstår du? Du måste använda kroppen. Jag ska visa det här, jag har lånat en gitarr här. Jag tar och kopplar in, jag lånar en sladd här. Tänk så här, att du håller ett fast grepp om gitarren, precis som om det vore din sista Bergman-film. Du har Persona, du har Sommaren med Monica, men du har inte Sjunde inseglet. Någon försöker ta den ifrån dig, då håller du hårt. Och sen skruvar du på volymen så här. Och sen börjar du spela och jucka på kroppen här samtidigt så. Nu ringer, kan du ta telefonen här? Nej, det är inte dom. Ja, vänta. Det är till dig, Janne. Är det? Hallå? Det är Berg, Janne Berg. Hallå, Janne, jag har inte tid att prata nu, du får ringa senare. Lägg bort luren där. Herre, Janne Berg, ring mycket alltihopa. Sen börjar du arbeta med kroppen här. Uppdragelse till du känner att du mår. Om du nu ändå känner så här att du har inte riktigt uppnått nirvana än. Den väska jag spruta på. Ja, hallå? Ja, visst. Ja, det är Janne Bark igen. Hallå, det är Dan. Hallå, Janne. Du, jag har din gitarr, ja. Är det inte din? Är det Ulf Lundells gitarr? Det är Lundells gitarr. Det är ingen fara med den. Det är ingen fara. Nej, vi ses. Hej! Fan också! Apparater ur hotellfönstret och kalla publiken för idioter och samtidigt få betalt för det. Sveriges hårdaste hårdrockare, Backyard Babies!